Min gäst idag, vi träffades för sisådär en 10-12 år sedan då vi skulle jobba tillsammans på en liten föreställning på Solidscenen. Han var på den tiden Skansen-chef. Och jag minns den här dagen så väl. Det var en väldigt vacker försommardag och jag cyklade genom Stockholm på väg till Skansen. Och jag kommer att jag kände mig som världens lyckligaste människa för att jag skulle få träffa och jobba med Hasse Alfredson. Välkommen hit. Tack, tack. Du hade fått ett stipendium den dagen också. Ja, det var mycket den morgonen. Precis när jag gick ut genom dörren så fick jag ett stipendium. Jag tänkte på det förut idag, att när man nämner ditt namn, var man än nämner ditt namn så skiner alla människor upp. Kan du förstå själv vilket avtryck du har gjort i den svenska folksjälen? Alltså svenska folksjälen, jag tror du tänkte på Fidje där har varit en gång och det var ingen som reagerade dugg. Nej men kan du... Jag har blivit gammal, det är det. Jag har hunnit göra en massa grejer, då blir det ju så. Men hur ser du på allt du har gjort? Du måste ju, för du förstår i alla fall att du har gjort djupt intryck på många. Jag vet att jag har jobbat mycket och jag har hållit på med mycket olika saker. Jag har alltid haft som princip att ha någon slags växelbruk med huvudet. Alltså som att man till exempel ibland använder den delen av hjärnan som man gör när man skriver och ibland när man skådespelar eller ritar eller gör något annat. Och då så vilar sig en del av hjärnan och sen kan man plöja upp den biten igen och så där vidare. Men du har ju enormt bred kreativitet. Alltså, i och med allt du har skrivit är underhållande revyer och det är till ganska mörka filmer med psykologiskt djup. Och däremellan har du skrivit ett antal böcker, det har varit deckare, det har varit poesi, kokböcker, jag till och med en bok om framtida slott. Och jag minns en bok som jag fick i julklapp av dig när vi jobbade vid ett tillfälle som heter Blomstervers. Ja. Kan du berätta hur den där? Ja, det är alltså en bok med vers, alltså små poem. Och du har ju tydligen läst den noga för du har ju tonsatt och sjungit in flera av dem. Men jag tänkte inte ta något som tonsatt utan jag tänkte jag kunde läsa en vers i alla fall. Och då gör jag det sittandes. Och den heter Män, kvinnor och döden. Och då ska jag ta på mig glasögon. Jag har nämligen kommit till den punkten i mitt liv att jag har glömt allting och att jag har svårt för att se. Kvinnor tar hand om döden. Män tar hand om dödandet. Män skaffar fram födan. Kvinnor tar hand om födandet. Män kan slå och sparka. Män är svaga. Kvinnor är starka. De kan blöda mera. De kan bära mera ved. De kan koka rötter i en burk. De tål mera kyla. De kan gråta mera. De kan ligga på klappryggan vid ett brinnande hus och tvätta det nödvändiga. Män är det synd om. En av de första gångerna som vi skulle jobba tillsammans, det var på en revy på Prinsen, restaurang Prinsen i Stockholm som hette Prinskorv under taket. Då Hasse kom med idén att vi skulle göra en liten miniopera och jag hittade några delar av det här manuset som Hasse skickade till mig och jag kommer ihåg, min spontana reaktion var direkt att nej, det här kommer jag aldrig klara. Varvid Hasse sa ganska omedelbart att jo, det gör du visst. Ja, du skulle ju skriva hela musiken, det var inte så svårt att skriva de där orden. Sen visade sig faktiskt att det blev ganska roligt efter ett tag. Det var ack, vilken härlig sommarmorgon, himmelen är klar och blå. Om jag ändå fick gå till staben, men snart jag måste gå. Jag måste snart, jag måste gå. Ja, det är vår tids... Det var ganska roligt till slut när vi gjorde den. Ja, det är vår tids Schubert eller något sånt. Lätt över det. Men jag tänkte på den här dialogen vi hade då när jag kände nej men det här kommer jag inte klara av och du sa att jo det kommer du visst klara av. Har du haft den dialogen med dig själv också eller var har du fått ditt mod ifrån att jag vet inte det är väl det att jag nej men man måste ju chansa på saker och ting. Och nu är det ju ofta en föreställning att allt vad vi gjorde Tag och jag, vi hade ju en liten firma som producerade massa grejer.
att alltid fick bra recensioner, och det fick det inte alls. Till exempel Spade och Madame, den blev fullständigt utskälld i alla tidningar, utom Kvällsposten. Och sådär, men sen gick den ju bra när den kom i tv och sådär. Men det var det där med att vi var lite, det var lite ovanligt att använda just Schuberts musik till en lättsam underhållning. Och så. Men han har ju skrivit så väldigt mycket, vad ska jag säga, sångbar musik. Alltså jag tycker den musik som han har skrivit, inte för att sjungas utan bara för att spela, den är nästan mer sångbar än de tonsättningar och dikter och sånt som han har gjort. Där måste han liksom följa händelseförloppet i dikterna. Jag tycker de andra är mera sjungbara. Nu ska vi göra någonting som verkligen är sjungbart, som vi gjorde på Prinsen. Och det här är en av de första låtarna som vi gjorde i den revyn. Kommer här. Jag måste ha papper, för jag börjar som sagt få bli lite gaggig så jag kommer ihåg det. Men den är inte så lätt att lära sig, ska jag tala om för. Jag tog fel papper dessutom. Gör man inte det ena? Är det inte det ena så är det det andra. Så flickan och bröder Näsblod. Jaha. För många, många år sedan, jag var bara 23, så mötte jag en änka som jag giftade mig med. Hon har en vuxen dotter som säger far till mig. Min pappa blev förälskad i när snabbt de gifte sig. Då blev min far min svärson. Allt blev så konstigt nu. Min dotter blev min mamma, för hon är ju pappas fru. Men allt blev etter värre och förändringen var snabb. För snart så var jag fader till en pigg och vaken grabb. Min lilla bebis blev nu plötsligt svåger till min far, och samtidigt min morbror, den lilla gossen var. Han är min lille morbror, för han är också bror till enkans vuxna dotter, som ju liksom är min mor. Jag är morfar till mig själv. Morfar till mig själv. Ja, det låter så skumt och det är ganska dumt, men jag är morfar till mig själv. Min styrmor fick en pojke, var han nu kom ifrån, och han blev nu mitt barnbarn, för han är min dotters son. Min fru är mammans moder, det gör mig lite sne. För fast hon är min hustru, hon är min mormor med. Om frugan är min mormor och barnbarnet är jag, så frågar jag mig ängsligt om samlagen är bra. Man borde gått och drängt sig i första bästa älv, för som make till min mormor är jag ju morfar till mig själv. Jag är morfar till mig själv. Morfar till mig själv. Ja, det låter rätt skumt och det är ganska dumt, men jag är morfar till mig själv. Tack så mycket så länge. Nu ska vi möta Tina och hennes gäst Hasse Alfredsson igen. Och vi sitter och snackar om TV 50 år. Men här finns faktiskt en gigant som var med 1956 när det hela började. Vad kommer du ihåg av det, Hasse? Jo, det kommer jag rätt väl ihåg. Jag låg i Lund då och läste, och vi skrev ett speck som heter Genghis Khan. Och så var vi uppe i Stockholm och spelade på turné. Och då fanns det provsändningar från Tekniska högskolan. Det var Karin Falk som ledde dem, och det hette Klubb 100. Och där framträdde vi en kör på 20 personer och sjöng en bit som hette Nu ska vi ut och härja supa och slåss och svärja, bränna röda stugor, slåss med barn och säga fula ord. Ja, och vi fredigt sjöng detta, och vi var lovade ett gage på 100. Alla, det hette Klubb 100 därför att alla som var med skulle få 100 spänn, och vi skulle få 100 spänn att dela på. Men det fick vi aldrig, så jag skulle vilja säga, kan du inte ordna så jag får en femma där, för det är ni skyldiga mig faktiskt, ända sedan 1956. Så förärligt? Ja, visst är det förärligt.
Ja, jag ska tala med dem. Jag ska se vad jag kan göra. Ja, det är bra. Ja, ja, ja. Du var på och såg en film här en vecka med ett känt konstnärspar. Jo, det var alltså en film som handlar om Sigrid Hjertén och Isak Grünewald. Och där, den som spelade Isak, det var liksom en dokumentär, väldigt bra film tyckte jag. Och där fanns det då en berättare som skulle liksom prata Isaks replik, och det var Filip Sandén. Och då sjöng han också en liten snutt. Han sjöng där: av alla färgerna de små så älskar jag nog mest den blå. Och så vidare. Och då kom jag att tänka på, det är så lustigt. Det är en bit som jag har älskat i många år. Och det är så lustigt just av alla färgerna de små. Alltså att färger kan vara olika stora, visste jag inte. Men jag tänkte på det när vi flyttade till Lidingö för länge sedan. Gick jag in i en butik och skulle köpa ett par jeans. Eller sådana här Manchesterbyxor. Och då så sa expediten, så var mycket toujours och sådär. Jaha, byxor, jaha, någon liten färg kanske. Så, och då förstod jag att, det, att färger kan vara stora och små. Sen så tänkte jag vidare på en annan, och inte precis kompis till Grünewald, en samtida konstnär som dessutom var lite antisemitisk och elak mot Isak Grünewald, nämligen Albert Engström. Mm. Han har sjungit den där biten också. Och den finns på skiva. Vi kan Ja, vi har faktiskt plockat fram den dagen till här, så vi ska se om vi kan höra några takter. Den är insjungen 1908. Kommer det några takter? Av alla färgerna i små är mest förtjusande den blå. Ja, det är han som sitter och hukar längst bak där. De gjorde ju det var när det var alltså Fröding och Heidenstam och Engström. Och Heidenstam gifte sig ute på Blå Jungfru. Och då var alla utklädda i som antika figurer i vita lakan. Tågaparty riktigt. Ja, just det. Jag är med i en liten klubb som heter Picknickklubben. Och vi gör olika resor varje år. Och så var vi också ute på Blå Jungfrun för, ja, det är många år sedan nu. Och då var vi klädda i vita särkar och vi gifte oss med varandra allihopa. Det var ett mångäktenskap med alla 25 gifte sig. Jag hade en krans i håret och fungerade som präst, hör jag för mig. Och då skrev jag och en kompis till mig som heter Kim Mörling. Vi skrev en liten sång till det där tillfället som givetvis är på den här melodin. Av alla jungfrurna de små så älskar jag nog mest den blå. En evig jungfru fast bestigen av glada grabbar hela tiden. Adelian, lian, adelian, lian, adelian, lian, harmoni. Adelian, lian, adelian, lian, adelian, lian, harmoni. Dit kom en lustig ölandstok med skeppet ifrån Byxelkrok. Han blev så glad och full av trånad när han fick se den jungfruns blånad. Av alla öar som jag sett så är Blå Jungfrun nummer ett. Och Vitön kommer högt som tvåa. Ja, främst av alla är den blåa. Dess topp står upp liksom en tå. Och färgen givetvis är blå. Med blåanlutna björkar masor. Och grottorna de går i asor. Jag älskar denna jungfru så. Jag ville vara farbror blå. Som finge glad och lycklig leva. Och tumlar runt i snår och skrevar. Adelian, lian, adelian,
Jallian harmoni. Polly Wally doodle doodle. Polly Wally doodle doodle. Polly Wally doodle doodle harmoni. Jag tänkte fråga dig, du som har över 50 år erfarenhet i den här branschen, om du skulle ge något sådär, sådär lite faderligt råd på vägen för kommande generations underhållare, vad är klokt att bära med sig i bagaget? Ja, jag tänker då på Mel Brooks, amerikansk regissör, skådespelare. Han sa en gång i en intervju när han blev tillfrågad av Nils Petter Sundgren, tror jag, som frågade honom, vad ger du för råd till unga skådespelare? Så, och då sa han, be good. Och det tycker jag är ett bra råd som man skulle kunna ge till alla unga. Okay. Och vem bestämmer det då? Ja, det får man bestämma själv. Ja, precis. Man bestämmer sig själv. Ja. Du, jag ska min vana trogen ge dig en liten present, för att jag brukar ge alla mina gäster lite present som tack för att de har varit här. Och då tänkte jag säga ett papper. Tänkte jag säga så här, eftersom du är en man som har betytt väldigt mycket för mig, så tänkte jag att du ska få en man som jag vet har betytt mycket för dig. Varsågod. Oj. Charles Chaplin, ja, det är nog 1900-talets största skådespelare skulle jag tro faktiskt. Det har gått och spanat på länge. Jag tänkte att den där uppe. Vi ska avsluta med en sång som vi har sjungit och spelat ganska många gånger. Ja. Det är en sång ur en film som heter High Society. Jo, alltså jag har en förhistoria. Jag vet att när jag blir på kanelen så brukar jag sjunga den. Och det är en av de få jag kan. Det är den och Sillsaltarvisan och någon till. Men annars så kan jag ingenting utan till. Men det var så att 1955 var det vi. Så var Louis Armstrong i Lund och spelade. Och jag satt med i någon kommitté och vi åt middag efteråt. Och Armstrong, han satt och gjorde reklam för någon... Han gjorde det i tv samtidigt, någon slags avmagringsmedel. You just take it, man, and it says whoom like that. Nå, i alla fall. Så sen så på kvällen så följde Trummy Young, som var trombonisten där. Mm. Han följde med hem till Tomanders studenthem där jag bodde då. Och då så snackade han med en tjej, ingen namn. Men i alla fall, han glömde sin trombon. Och då var det en kille som hette Bosse Borna som tog trombonen i fodralet och gick ner till Grand Hotel och lämnade, för de skulle åka tidigt nästa morgon med buss. Och när klockan var 5 på morgonen ungefär så stod en mörk man och ryste mig i min pyjamas. Where's my trombone, man? Where the hell's my trombone? Och jag for upp och vi var och letade över i hela hemmet där och kunde inte hitta den. Men så fick vi ta reda på hur det var. Bosse hade gått ner med den till Grand. Så vi följde honom ner till Grand i morgonrocka och vinkade iväg den här bussen som skulle åka till Stockholm och uppträda. Sen ett år senare så kom det en film som heter High Society. Och där satt de i en buss just och sjöng High Society. Och så kom de fram till Bing Crosbys hem. Han skulle vara en rik Hollywoodbo. Och då så hoppade de av och Bing Crosby sa till Louis, hello Satchmo, where have you been? Oh, we've been to Europe. Och så sa Trummy Young, om jag inte minns fel, yes, and Sweden, what parties? Och det var när han stod i mitt rum och rykte med pianen. Det tänkte jag på varje gång jag ser filmen. Till. Och då så sjöng Bing Crosby och sedermera dronningen utav, vad heter hon? Grace Kelly, ja. De sjöng en låt som när jag blir sentimental jag brukar sjunga. Jag ska sjunga den nu trots att jag säkerligen sjunger falskt. Tillsammans. Sun tan, wind blown, honeymooners at last alone, feeling far above par, oh how happy we are. While I give to you and you give to me, true love, so on and on it will always.
guardian angel on high with nothing to do but to give to me and to give to you love forever true. Inte ett öga är torrt. Nej, Sveriges Televisions gagekontor har under tiden ryckt ut och ber att få överlämna 5 riksdaler. Jag har sett kolla med en äkta. För att du har fått vänta i 50 år på denna gage. Tack så mycket, kära ni, för ikväll. Thank you.